Magnus heter jag. Välkomna. Idag tänkte jag att jag skulle berätta lite om mig själv. Idag jobbar jag som e-handlare. Jag driver ett antal e-butiker. Det här var jag för ungefär 5 år sedan. Då arbetade jag som kock. Jag hade ungefär 200 kronor i timmen. Jag jobbade 8 timmar per dag. 5 dagar i veckan. 48 veckor per år. För det fick jag ungefär 384 000 kronor per år, minus skatt. Jag var jättenöjd med det här. Tills en dag då började jag tänka, tänk om jag vill fördubbla min inkomst. Då skulle jag behöva hitta en krögare som vill betala mig 400 kronor i timmen. Jag tror inte chansen är så stor. Eller att jag skulle börja jobba 16 timmar per dag. Det hade jag ingen lust med. Så jag sa upp mig från jobbet och startade min egen internethandel. Idag säljer jag restaurangutrustning på nätet. Det finns cirka 20 000 restauranger i Sverige idag. Och när jag har hållit på med det ett tag så har jag börjat fundera lite i nya banor. Vi har börjat leta efter en produkt som går att sälja över hela Europa. I Europa idag så bor det nästan 500 miljoner människor. Bara i Ryssland finns det 142 miljoner människor. Så vi har letat och letat efter en produkt som har vissa egenskaper. Det ska vara lite exklusivt, lätt att underhålla och lagerhålla. Inga returer, bra marginaler, miljövänlig, ekologiskt. En produkt som eventuellt går att sälja via abonnemang. Och så vidare. Och det här har jag letat efter ganska länge. En dag så fick jag en vision. Det där uppe i hörnet. Men så till slut så hittar vi den perfekta produkten. För oss idag så är den perfekta produkten te. Som är lite exotiskt, exklusivt, nyttigt och väldigt billigt att frakta. Den här produkten har vi tänkt att vi ska kunna sälja över hela Europa. Men för att kunna göra det så måste vi ha er hjälp. Det är nämligen så att jag kan bara svenska, lite engelska och lite tyska. Så nu letar vi efter människor som har språkkunskaper och lite entreprenörskap. Så vi letar efter dig. Och för att kunna vara med som partner hos oss så bör du kunna ha tillgång till en dator. Du ska ha ett eget företag. Har du inte det så är det väldigt enkelt att starta en enskild firma idag. Vi tror att du ska tycka marknadsföring är spännande. Givetvis så ska du gilla att tjäna pengar. Det här med språket sa jag innan. När vi har kommit igång med själva projektet så tror inte jag att man behöver lägga mer än en timme per dag på det här. Vi vill att du ska kunna investera 995 kronor per månad. Om du inte har så du kan investera det så kan vi tyvärr inte ta in dig som partner. Därför att då är din ekonomi så pass dålig att vi tror inte att det är sådana människor vi söker. Det är ju trots allt lite upplärningstid och startkostnad innan vi kommer igång. Vi tror att du ska ha lätt för att lära och gillar att sitta med datorer. Så här är själva flödet. Efter att du har gått med hos oss så har vi en liten konversation och lyssnar av vart vi tror din marknad kan finnas. I det här fallet är det en kille eller tjej som sitter i Örebro och kan flytande engelska.
Så då kom vi överens om att vi skulle registrera organicteed.com. Visserligen så finns inte den ledig längre, men vi kan kalla den för vad som helst. Det är din butik, så du bestämmer vad den ska heta. Då får du efter 2 dagar full inloggning till din egen e-butik där alla produkter är inlagda. Du kan själv bestämma dina priser. Du får ju en inloggning till vår hemsida där du kan gå in och titta vad du betalar för våra produkter och sen väljer du själv vilken marginal. Men jag skulle gissa på att 50% marginal kommer väl de flesta kunna tjäna. Vi importerar och lagerhåller allt te. När du har fått in dina ordrar in i din dator så mejlar du över dem till oss och vi skickar teet till kunderna. Så är det hela upplagt. Det kallas för dropshipping. Ditt jobb är att dra in kunder, hitta kunder. Vårt jobb är att se till att kunderna får de produkterna de vill ha. Är du lite intresserad av det här så hittar du mer information på www.hotti.se. Vi söker dig som vill prova något nytt. Tack för oss!